Ja, idag är det fredag. Klockan är strax omkring 15. Fredagen den 8 januari. Det här är Industrivägen i Solna. Och ja, faktum att det snöar. Det här är utanför Elfa Distrelec, där jag jobbar. Och snön har varit här sedan, ja, någon dag innan nyårsafton. Idag har det varit också väldigt kyligt. Här är vägskylten Åldermansvägen som jag står på korsningen, Industrivägen Åldermansvägen. Här ser vi en del kunder som anländer till Elfa butiken. Och nu tror jag ska gå in, det börjar bli kallt. Då så, klart slut.